Det är alltså väldigt mycket snö. Nästa vi har sett när vi flyttar hit. Det rör sig om, ja, så det är ju i alla fall nästan en halv meter ska jag tippa. Får säga riktigt. Jag tror det här ligger ju ganska skyddat. Det har inte blåst in någonting så. Men det är väl, ja, 40-50 centimeter. Häftigt. Tittar vi ner på skogen här. Tyst vinterlandskap på Ullersta.